Hej och välkomna till del 4 av det härliga Pokermagikerna. Vi fortsätter jobba vidare i Permitens Six Max-turneringar. $215 inköpet och blindsen har tickat upp på 200-400 nu. Så det börjar bli lite spel. Vi kör väl igång, va? Det tycker jag. Vi får ju börja med en härlig blackjack-hand där. Känns som att vi har börjat med de flesta avsnitten. Det är det enda vi pratar om positivt med vad händer. 5BB-chav från Hijack. Och nu... Snackar vi syn, gissar på. Det här blir väl en syn, va? Det är ju ganska close här mellan... Hade han har 4BB så tycker jag att vi måste börja klicka tillbaka det. För 5BB är ganska close, tycker jag. För att inte BB ska få ett för bra pris. Nej, det är sant. Så brukar jag tänka. Men här... jag menar, då... Ja, det är klart. Ja, det är väl trevligt att få bort honom och få in hans stöd av Big Blind i mitten där. Men jag tänker, dominerar inte vi mycket av det han synar in med? Om vi spelar, jag tänker om vi synar om vi säger 4 Big Blinds och han blir tvingad att syna 3 Big Blinds till, eller? Vi sitter ur position dock, och han får ju syna väldigt mycket sotare connectors och sånt som han får realisera equity med, och det kommer bli svårt för oss att manövrera, tror jag. Jag tänker att det är en död sidopott också, så att det är inte så att han kommer börja göra grejer för mycket heller. Kanske. Det är inte så jag brukar resonera i alla fall, men jag har inte tänkt på det jättemycket faktiskt. Vad tänker du om han går all in för 3 Big Blinds då? Ja, då börjar man bli mer sugen på att racea kanske. På sådana senare så syns han väl ännu sämre händer då. Vi pratade lite om det tidigare avsnitt också. Det beror lite på, för att många blir ju sugna i flervägspotter och syna in så här riktiga skithänder som man kanske inte ska spela trevägs och fyrvägs med. Vi kollade, vi hade en kung 2 som vi fick 8 gånger pengarna med. Vi hade någon kung 7. Vi fick 8 gånger pengarna med som man bara ska syna en big blind som vi valde att fola i de tidigare avsnitten. Jag tänker att det kan bli något liknande i den här situationen, att han synar händer som man inte ska syna också. Inte bara de här som man får realisera sin ekme, utan de som verkligen sätter dem i knipa med. Ja, true. Men å andra sidan är det ju samma sak för honom. Vi kommer inte börja göra sjuka saker i en död sidopott heller på ett sätt. Nej. Men, det känns attraktivare att börja klicka tillbaka det, så att vi slipper spela ur poss i en sån här situation. Vi får till och med typ kungknäckt och få Ola slösa på om vi börjar klicka tillbaka där. Vi får till och med händer som dominerar oss. Till och med S10 har en tuff spot. Men vi väljer att syna här i alla fall. Brädan springer ut och det ser inte ut som vi vinner när brädan dyker upp. S8. Nära ändå. Ja, nära. Hade det varit bakvänt, hade vi börjat tro på det. Ja, faktiskt. Vi reser upp knapp, blir trebettare av small blind och vi spelar 40 BB djup lite drygt. Jag ser bara ett option här. Standard syn. Standard jam. Det är standard jam till och med. Hade det varit shooter hade det varit syn, gissar jag. Att den floppar bättre, eller? Ja, sotar har jag kunnat tänka mig att syna här. Jag tycker ju att jam är ganska attraktivt mest om här. För jag tror ju att han... När vi har händer som han ska trebet... Eller som han kan trebet syna av som vi dominerar. Då är det ganska nice att jamma överlag. Och här tycker jag att S-Knecht ska vara... close på trebets syn i alla fall. Jag gillar jam här, men sotar dessutom... Jag kan tänka mig att syna den handen. Men det 40 BB deep, 50 BB deep. Och jag hade börjat syna typ varje gång. Köper vi. Och vi får fold, vilket alltid är trevligt såklart också. Du hade rätt. Jag hade rätt, ja precis. Min bluff gick hem. Vi öppnar S10, får ingen action. Många händer kommer såklart vara så här. Vi får walk med 6-2 suit. Oj. Chippar vi upp? Nej, nu händer den. Nu, nej. Nu är det up at the... Vad händer egentligen? Nu, vi foldar, det händer inte så mycket. Den kommer vi bara folda. 10-10 kommer vi förmodligen inte bara folda. Race of 16 BB stack. Den tror jag att vi ska isolera här, va? Ja. Vi gör det ganska stort. Visar om att våran range, att han inte någonsin ska få flatta här. Har vi aces så kommer vi vilja spela synen då. Men de händerna vi trebettar tycker jag vi ska göra stort med. Och det gäller både starka och svaga händer. Ja, för min första tanke var där att inte trebetta så jättestort. För att han har egentligen bara 2 options läggas eller... Ja. Stoppa in det, men ja, det köper jag med tanke på att du synar en stor del av din superstarka range där. Men jag tycker typ att det här är lite stort. Jag hade nog velat göra den 500 mindre, för om man tittar på stackarna i blindsen så vill vi inte riktigt kommitta med vår svagaste del av vår range mot de här 2 liksom. Nej. Så jag hade nog gillat att göra det 3000 istället. Han går all in, vi synar. Ingen bra flopp, men han har 2 åttor. Bam! Så ja! Fan vad lätt.
Ja. Vad gör han? Oj, vilka kort vi får. Där då. Vi synar av en väldigt duktig regg i Big Blind. Oj, och vi har ett beslut här på floppen, vill jag påstå. Ja, jag ser ju spontant checka tillbaka där. Man klarar kungen. Känns ju dumt att bli bortblåst, för det finns väl ganska många checkrace jam historier på den här floppen från hans del, va? Precis. Saken är väl med den här handen att den gör sig förmodligen tillräckligt bra all in för att vi ska kunna betta och syna av i så fall. Men... Mm. Och vi blockar inga stegdrag. Alltså skillnaden mellan att ha S-kung och S-dam här, när han kan ha damknäckt och alltid jamma den mot den C-bet förmodligen, så blir det ju att vi blockar ganska många av de händerna som vi slår. Så att jag tycker att S-kung just kan spela sig ganska trevligt som bettsyn, med tanke på att han kan komma alltid jamma knäckt 9-7, damknäckt dam 9 förmodligen, och mot ett random par så har vi typ runt 30% equity liksom. Så ganska fine med whatever. Ganska trevligt när vi har ett klöver kanske att checka bak. Vi får realisera med equity när vi väl checkar bak och han börjar betta turn. Jag väljer korvsizen och han folder. Så ja. Går han lite med så får vi bestämma oss om vi vill gå jam eller bara syn. Liksom. Vi kan aldrig folda mot en checkraise. Då får vi inte betta S-kung. Då gör vi bort oss om vi börjar bettfolda S-kung här. Det är det som är det viktigaste i den här handen. Vi går vidare. Vi ser 16 blir jam. Jag gissar på fold mest två, men upp mot S4 någonstans ska jag tänka mig att vi ska börja syna rent spontant. Det behöver väl inte göra någon superräkning på, men jag hade inte synat S4, jag hade synat S5 tror jag. S5 uppåt. Det är möjligt att S4 O är plus CV. Många av de här grejerna, folk har säkert sett massa så här jam ranger och syn ranger, såna här spots. Man får också komma ihåg att de blir aldrig som man ser de här rangerna. De blir aldrig relevanta när motståndaren spelar, eller de blir relevanta, men det är ju aldrig facit när motståndaren börjar spela med en range som inte är all in, vilket han 100% i den här situationen kommer göra. Antingen kommer han spela med en limp range eller en raise range eller båda och. Så att då blir det inte riktigt så. Och jag tror Det går inte att ta någon random all in chart eller call off chart och sen tro att det blir perfekt då. Precis. Nej. Sorry om jag avbröt dig där. Men vi går vidare. Vi folar i alla fall S2. Kung 7 off, folas oss, vi limpar i small blind. Och blir raisade. Gissar på att det är en limpsyn med den här handen. Ja, men jag skulle inte gå jättemycket lägre med mina offsuttade kungar. Det är en sån där grej som jag förmodligen spelar lite tajtare i smål än vad andra gör. Men jag tror att kung 7 off är för starkt. Men hade jag haft kung 5 off hade jag nog bara limpfoldat här. Jag limpfoldar kung 7 off, det tycker jag är lite för tajt. Jag kan ju vara så att jag har någon form av stat på den här killen gör att han inte racer mycket mot limps överhuvudtaget. Och då blir det ganska rimligt, tror jag, att folda kung 7 off. Men det är en sån där situation där jag kanske spelar väldigt fel jämfört med vad... Solvergubbarna har som facit. Men jag är inte... Det här är inget misstag som jag liksom sitter här och mår dåligt över. Så att... Jag slängde upp en lite snabbt. Han slängde upp en chart och den har den som racefold faktiskt. Kung 7, kung 6 och sen har den kung 5 ner till kung 2 som limpfold. Okej. Då var jag inte så fel ute då. Nej, precis. Och det är såklart att det där med att spela race och limp är en sån där, det är en jättesvårt svårast position att spela såklart small blind. Så att och det där mixar jag väldigt mycket med, och det beror också på vad jag har för stats på motståndarna. Det är det som är det fina med Hold'em Manager eller tracking-program. Vi går vidare. Vi får ganska bra kortsnitt tycker jag. Jasså då. 18 BB öppning ut i G från en regg. Och vi har S på knapp. Två alternativ finns. Det är knappt att jag längre vågar säga nu, för att jag har sagt det som inte du skulle göra två gånger här, men jag hade nog tre bettat för att gå med den här. Ja, men saken är ju det att det jag säger är ju inte facit. Ditt kan vara lika rätt som mitt. Ska vi inte glömma bort. Jag tycker också trebetssyn är alternativet att gå här. Sizing är ju lite sådär här. Här tycker jag att man skulle kunna använda två olika sizing. Du skulle kunna använda en jättesizing till 3 och 5 typ. Eller så skulle du kunna använda en sizing som är typ
2 och 7 skulle jag använda mig av för att kunna ha en food range i den här spotten. Mm, just det. Och jag går med jättesizing med Estom. Estom Soot hade jag aldrig gjort det med. Estom Soot är... Men det blir inte så stor skillnad. Det är därför jag är lite så här tveksam till varför jag gör det här. För att det är inte så dumt om han synar preflop här mot våra trebets. För att vi kommer dominera så mycket av den rangen liksom. Fördelen med det här är att 10-9 Soot inte har råd att syna längre. Nej, det är sant. Så jag är fine med whatever faktiskt. Och han jammar och vi synar av. Tror du vi vinner den här? Nej. Det tror inte jag heller. Han har S-kung Soot. S-kung. Och det är väl. Det är bara räknas som en cooler med 18 BB. Så där slår Skagge ut mig igår i söndagsteken. Är det sant? Eller föregår med det. Ja. Mm. Han klickar sin S-kung tidig position. Hittar nästan så ut faktiskt. Och gick jäm då. Synar ner mig bara blanka av. Sen hörde jag rykten om att han gick till finalbord sen. Så han tog vara på chipsen. Ja, då är det okej. Okay. Mm. S-kung off i smallblind mot en 40 BB öppning i cutoff. Här skulle jag inte rycka på näsan vare sig någon foldade, synade eller trebettade. Mm. Och det är väl också en sån där situation där man kanske ska vara lite mer... jag vet inte, har du som har lite charts och sådär, om du har någon bra fas på det där. För jag har inte lika bra koll på vad standard range säger. Men jag är fine med whatever här faktiskt. Och jag väljer att syna. Nej, precis. Den här har den som fold då. Generellt sett 50. Det är big blinds effektivt. Så kastar den här handen. Okej, okay, den foldar 100%, den du ser. Mm. Mm. Okej, okay, lite sticky Perry som inte gillar att folda. Precis. Och det här är lite som vi pratade om. Det blir lite så här, det är inte jättebra multivägs när handen. Men ja, kanske ett litet misstag att syna S8 off preflop här. Ja, men när du pratar om trebets där behöver väl inte vara jättedåligt, kanske inte mot de tuffaste gubbarna, men mot generellt sett, med tanke på att folk inklusive mig troligtvis folar lite för mycket mot trebets, så är det inte jättefel att peta in en sån hand som kanske precis är fold. Precis. Som en trebetsbluff för att bredda sin trebetsrange lite också, och det är också en sån grej, många kanske som lyssnar är inklusive, ja, spelar överlag trebet och lite för lite. Mm. Ser man ju dag ut och dag in när man spelar de här mid-stakes-turneringarna som jag spelar till exempel, att det är väldigt tajta 3-bet-ranger och de är ju nästan bara fyllda med värde. Precis, faktiskt. Och det blir ju ganska tacksamt att spela mot det. Mm. Men syn kanske inte är det bästa alternativet. Jag är fortfarande ganska fine med det här på det här stackdjupet där vi kommer realisera väldigt mycket equity, eller där vi ofta kommer liksom få realisera vår equity när vi träffar toppar. Och vi checkar till turn. Allihopa, turn är klöver 4, så ligger S-dam 10-4, 3 klöver. Det går rundcheck igen. Jag tycker aldrig att vi ska betta den handen på turn. Jag tycker att det här är en engates hand. Man kan betta den på turn. Det finns benefits med att betta den här på turn för att det är ganska svårt att få hålla par plus stegdrag, vilket MJV kommer checka bak väldigt mycket. Mycket dam, knäck, knäck 10 och kung 10 och sådana händer. Kung dam. Mm. River dam, vilket gör att med tanke på vår analys är, och MJV kan definitivt få för sig att börja bluffa på det här kortet med tanke på att vad vi precis sa. Och det är inte så att vi har nöten, det är ganska svårt att få syn av sämre. Så jag tycker att check är ett ganska klart alternativ på river med, va? Agree. Big blind bettar och cut-off synar, och då är det väl dags att bara skicka den här handen i mucken, va? Ja. Svårt att slå två spelare här. Ja, verkligen. Och MJV synade med samma hand som vi hade, och Drawing Dead hade kungdam. Oj, oj, oj. Vilken turn. Mm. S6 out går upp på knapp. Big blind synar. 7-7-5, båda backdoor färdrag. Check till oss. What do we do? Gissa på att det är en flop som man kan betta hur mycket som helst på smått. Ja. Det och kan nej. Man då. Ja och nej. Ja, absolut att vi kan betta väldigt mycket, men just den här handen känns ganska trevlig att checka bak om vi någonsin ska använda en checkback range liksom. På de korten som sexan får utvecklas på kommer han ofta bluffa på. Vilket är ganska nice.
Det var lite som vi pratade om i början av avsnittet där med capade range. Det är väl inte riktigt så att vi capad vår range, men vi har ju sagt att vi inte har de här... Vi har ju försvagat den. Precis, att vi inte har, kanske inte har de här festligaste stegdragen. Så att... Fast jag tycker i och för sig att 6-8 är en ganska nice checkback här, för att då vet vi att vi kommer få se riven. Om vi blir checkraisade med 6-8 på flopp. I och för sig kan vi nog jamma 6-8 mot en checkrace i och för sig. För det vill vi nog göra med typ händer som 8-8 och sådana händer också som är ganska vulnerable liksom. Men hur eller hur så kommer vi inte connecta superbra med de här låga korten när vi har checkat tillbaka. Så att så det är bra att ha den där när det väl kommer låga kort och han börjar trycka på. Jag känner att jag var jättebra på att sätta ord på mina tankar där. jag hoppas att jag väljer att checka bak just den här kombinationen i alla fall, vilket jag gör. Klöver kung med vårat kort. Vi kommer att vilja checka bak en hel del kungdom och kungknäckt också. Alltså saken är så här, vi kan använda en spelstrategi där vi bettar 20-25% av potten varje gång, men jag tycker att det är lättare att spela sin range så här, och jag tror att det blir mer profitabelt i slutändan också, även om vi låter vara motsvarande realisera med equity. Och han leder ut på turn, och det är inte bekvämt, för att det här är ett kort jag inte väntar mig att han kommer leda ut jättemycket på. Även om alla offsuitade kungar i sin range, förväntar jag mig att de flesta spelare kommer checka många gånger när de träffar sina kungar. Nu är sexan helt plötsligt ett dåligt kort då, för nu blockar vi alla steg idag. Det känns ju jävligt random också för honom att börja bluffa i läget. Det är ju det, att jag tror ju att bluffar här överlag är ju ett drag. Alltså det här är inte knäck 10 som stabbar här, för det är liksom bara super weird. Så att jag är lite så där med att syna törn här, för jag tror aldrig vi får se en check på det mer eller mindre. Jag tror att han kommer fortsätta ganska ofta. I och för sig, har han knäck 10 klöver eller något sånt där, så kanske han ger upp då. Men det är ingen behaglig spot att vara i. Nej då. Jag vet inte, jag är... Fan, det känns som att... Ja, jag är jävligt osäker i den här spotten, för jag vet inte riktigt liksom. För att jag menar, om vi säger att han inte bettar sina kungar, då bettar han bara sina sjuor, och det är liksom supersjukt att bara ge folk sjuor. Men det, sjuor och drag. Ja, precis, och han bettar lite stort med för att det skulle kunna vara en femma typ. Ja, verkligen. Så jag antar att vi får syna törn och vara beredda att syna det på river. Men synar. River är en blank. Han checkar. Och vi checkar och hoppas på att stå bara. Ja, den knäckte en och river till en ändå då. 6-4. Ja. Så trevligt. Mycket trevligt. 7-6 hjärtor upp i hijack. Inga konstigheter. Knapp går all in för 15 big blinds. Då får vi fola. Oj, oj, oj. Vilken spot. Oh. Wow, vad hände här egentligen? Vad fasen gör vi här? Shit, den är jättekonstig. Vad gör den här mimmigubben? Det måste ju vara någon fisk. Det här måste fisk. Ju vara en skojare, va? Ska vi... Ja, just det. Fisk får man inte säga. Skojare, menar jag. Varför kom inte den upp nu, då? Jo, där. Nej, jo, där. Ja, vi ser ingenting här. Det var inte jätteskojiga statsna precis. Nej, men det kan ju också vara en missklick. Alltså grejen är så här, vi tror inte på att det här är aces liksom. Den här är vi inte rädd för. Nej. Alltså minst rädd är vi för drawing dead, men vi är mer rädda för MJV än vad vi är för Mimmi. Stifler går all in i alla fall. Vi tar den här. Alltså det är ganska attraktivt. Ja, förlåt, fortsätt. Har det varit hemskt att lägga sig? Nej, verkligen inte. Men jag tycker ju att det blir ganska attraktivt. Jag vet inte om folk tänker så. Jag tycker det blir ganska attraktivt att jamma S-dam i Stifflers spot här. Och ja, om han har S-dam i sin spot, då kan vi inte riktigt fola här. För att då måste vi ge de andra lite för starka ranger. Och jag tror att Mimmis pengar är liksom semidöda. Och skulle det vara en alltså 2-9, när två stycken här går all in, så kanske han folar den handen liksom, även han, trots att han investerat så mycket. MJV, såklart en hel del värde range, man kommer också ha en hel del bluffar. Drawing dead ska vi inte ens räkna med liksom. Det är ju en på väldigt, väldigt liten att han har någonting, framförallt när det här har hänt bakom. Verkligen inte hemskt att folda. Jag vet inte vad jag tycker. Alltså
S-kung finns ju alltid i den här rangen. Damer finns alltid i den här rangen. Och Kings och Aces och OBV då. Jag tror att knäktar alltid finns i den här rangen. Tier tror jag kommer folda en hel del här. Men däremot så tror jag att S-dom är bättre för bara på grund av blockers-effekten. Och att det här kan ofta vara typ knäktar 10-9 från en del spelare. Framförallt eftersom vi ser att den här killen inte spelar exakt varje hand när vi tittar på statsen. Nej, precis. Men det här är lurigt. Säg att vi vet att alla andra skulle foda. Det är såklart inte sanningen, för då skulle den här spotten vara mycket enklare. Då behöver vi 41,2%. Vad har vi mot Knekt plus och S-kung, så har vi 39,78%. Så då går vi lilleback. Skulle han ha med S-dom så skulle vi såklart få otroligt pris i jämförelse med det. Det negativa med att få in det mot en hand som knektar. Vad säger du? Då är det alltså har han både S-dom suited och off, så är det en flip. Okej, har han bara S-dom suited? För det kanske är en rimlig antagande vi skulle då kunna. Då har vi 43%. Det kanske är bättre att folda här. Börjar jag komma fram till. För jag tror inte vi ska räkna med att folk tycker att det är nice att få in S-dom här. Det finns ju andra faktorer som skulle kunna spela roll här. Timing och så vidare. Kan vi börja fundera på att justera hans range. Men det negativa med att få in det mot ett par här är ju att det ser ut som att det kan finnas en ganska stor blockers-effekt i våran bluff här, eller i våran flipp här, att det har foldats något S och, eller ett par S liksom i den här range, och det är ju inte bra för oss såklart. Nej, så jag tror typ att fold är bättre här. Men ja, som majoriteten av MJVs trebets bluffar där är väl typ sutade Will Aces. Precis. Eller typ kung knäckt off och sådana händer, så att det är någon typ av block liksom. Eftersom det ser ut och kombinationer, så vill du inte säga majoriteten, men en stor del av den i alla fall. Ja, men jag tror att jag gillar inte det här. Kung knäckt off blockar oss med här. Så precis, så att vi får ju bli av med den ändå liksom. Jag tror att det kan vara lite the case of det här är en re-entry-turnering ungefär. Vi kör in, vi foldar liksom inte S-kung för 40 bigs då. Nej, jag tror att det är många bra. Liksom som liksom S-kung, då ska pengarna in. Liksom, typ så. Men det här är väl ett sånt där... Det här är ju ett extremspot liksom. Vi är fem på bordet och vi sitter sist och agerar. Och alla andra har velat stoppa in ganska mycket pengar. Jo. Så jag tror men att... Det är många som tänker att liksom, S-kung går nästan aldrig att fola för 40 bigs. Liksom. Det gör du ju sällan heller. Så nej. Det är ju ganska... Det är ju liksom så här, ska du... Liksom, om du inte är... Har en jättebra... kunskap om poker, men vill ändå liksom ha en ganska standardstrategi. Folda inte SK med 40 bigs då. Det är ju bättre att säga så liksom. Men det här är ju en extrem spot där vi gör det liksom. Ja, exakt. Hade Stifler folda så hade vi såklart gått all in, och då hade vi gillat situationen ganska mycket. Men vi stoppar in där, vi får se hur det gick. Knapp synar också. 6-3-3-7-9. Det känns som att vi kommer ha 5000 marker kvar här, men vi vet inte. Vi får se. Stifler kommer också ganska ofta ha SK. Men kanske har det. Han kanske har S-damen. S-kung och Mimmi var lite av en skojare. Dam 10. Så men, det där är ju ganska taget liksom. Ja, han fick ju in det bäst där. Han var det enda som hade levande kort nästan. Ja, det var VP Mimmi. Fina reads. Vi tar bort dem där igen. De tar vi bara fram när vi behöver dem för lite hjälp. Vill impa knäckt 5-0 i smallblind. Våra motståndare checkar. S10-8 rainbow. Knäckthöga är lite sådär. För knäckthöga, jag tror att random damhög foldar här. Med damhög här så ska vi inte betta överlag. Den här är väl trevlig att börja bygga lite pott med. Det kan hända lite roliga grejer där som vi kan skjuta vidare på. Så är det ju. Damer, nior, kungar ger ju oss degdrag. Sjuer också. Nian på törn när det går check-check dock. Där tror jag vi har en ganska nice spot att trycka på här. Och reppa våra check-races och starkare check-syn. Ja, för han kan ju typ inte ha steg här nu. Nej, men jag tror också att det är ganska... Nej, först tänkte jag typ att jag ville se en överbett här. Men det vill jag inte. För att jag vill typ att... För jag tror inte att vi vill överbetta en 10 här fortfarande.
Även om jag tror att det är rimligt att överbetta typ kung 10, dam 10. Så tror jag gillar den här sizingen bättre. Så glad att se att jag sizar ner. Uppe 6 är cutoff, syn och knapp. Vi är täckta och spelar 55 big blinds. S10-4 med ett färgdrag. Vad tänker du, Timman? Ja, vi unblockar ju precis alla drag i världen, så att det skulle kunna vara någon form av kandidat att kasta in i en bluff range här. Och det är svårt att vinna potten om vi börjar checka. Så är det. Det här är en skitsvår situation, skulle jag säga. Men det är svårt, för grejen är så här att om vi unblockar alla drag, då måste vi ju vara ganska sticky efter floppen också. Det är inte en one and done då, liksom. Nej, precis. Då skjuter vi oss själva i foten lite nästan. Men det är klart att det är inte jättedåligt att få 9-8 i klöver och fola på floppen här heller. Jag vet inte om det här just är floppen, men generellt sett så är det många låga par som är bra att kasta in i de här bluff tre, ja, det blir ofta tre gators rangerna när man har svårt att Fast jag tror inte riktigt att det är sant, för det som vi tänker på här, alltså framförallt när vi är en spot där vi är typ UTG mot big blind och big blind har försvarat och floppen är typ S-hög, då blir det ju ofta så att vi har så lite bluffar om vi inte börjar liksom bara bomba med våra små par, för det blir alltid bättre också att betta med när vi har bett, om vi bettar flopp och floppen är S-kung 4 liksom och turnen är en 7a, det blir alltid bättre att betta 6er än vad 9-8 är. För det är så få gånger han bara har liksom bottenpar. Medan sexer, liksom, de har två out för att suga ut topp två par som han har synat med. Liksom. Det var dit jag ville komma. Det appliceras nog mer i situationen när det är svårt att hitta andra naturliga bluffar. Precis. Så hellre bluffar med två out än noll outs. Liksom, även om du har lite showdown-värde. Liksom. Mm. Jag börjar i alla fall med check, vilket jag är fine med. Han går checkback och vi har väl mer eller mindre bestämt oss här i den här situationen för att vi försöker komma till showdown så billigt som möjligt, och han bettar relativt stort på turn och jag gjorde så där, fick vi se nu, och sen gjorde jag så där, det var dock inte meningen. Jag är fine med den här linjen. Me too. Jag tror att jag tror inte att folk kommer bluffa här generellt jättemycket heller. Plus att jag tror inte vi behöver försvara 6-6 ens här. Alltså 5-5 eller 3-3 är ju mycket bättre liksom. För då har vi fyra extra outs till att suga ut också. Plus bra implied odds kanske. Jätterace på knapp. Av en stor stack. Det enda vi kan ta med oss från den anden är väl att det här är ganska bra situation när vi har ganska mycket marker, och den här killen har ännu mer, för det här ser ju inte ut att vara den vassaste pokerspelaren i världen. Nej då. Vi rullar väl på. Den här höjer vi inte på knappen. I övrigt så ser bordet ut att vara fullt av regs. Japp. 9-7 ruter, han racear jättestort igen. Vad gör vi med 9-7 Sotiman? Då måste vi vara med. Det tyckte inte jag för den sizingen. Jag vet inte, men grejen är väl så här att om någon har den här tendensen preflop, så bettar de ganska stort på floppar och så, och då får vi inte realisera lika mycket equity efter floppen ändå liksom, när vi börjar floppa liksom hålpiper och grejer. För det är inte så att vi kommer floppa asbra hela tiden. Så jag tror att det är ganska nice att vänta in bättre spots mot den här killen bara. Och förhoppningsvis hinner vi få dem innan någon annan tar alla marker. Man har rätt mycket marker att dela ut. Ja, jo, verkligen. Den S-dam. Det kommer 5x. Den. Kommer den. Nu är det dags för aktieutdelning. Alltså, det lockar i mitt huvud mot den här killen att jamma här rakt av bara. För jag tror ju att har han knäckt 8 sot så kan han få för sig att syna om han får rätt impuls liksom. Ja, jo, så är det. Men vi sitter, hade vi suttit i småblad här, eller jag tyckte att det var en 100% jam här. Okay. Den här killen har ju visat att att han är spelglad liksom. Ja, och när vi då har det där extra värdet i att han kan få för sig att syna med vad fan som helst, alltså jag tror ju det. Det är min read liksom. Vi har inte mer info. Ja, men på knappen. Ja, fortsätt. Och dessutom har han kungdam eller knäckt, så
läran och intala sig själv ganska snabbt och syna av den, speciellt om den är sutad. Precis. Men i position och sådär, han kommer ju också när vi väl träffar toppar börja skjuta skitmycket förmodligen. Så jag är ganska fin med att syna i position. Han väljer att betta 3K på 10-6-3. Efter en sån här bet så kommer vi aldrig få Ola mot den här killen. Han kan ju fortfarande stänga ner. Väldigt fina implied odds i att träffa våra toppar. Han är ganska städad C-bet ändå, måste jag ändå säga. Ja, 40% är en klassiker typ. Ja, lugnt och fint ändå. Ja, kanske bara preflop han håller på med sånt där. Nu syns ju inte vad som händer här. Vi gör så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Nu fortsätter han på turn. Vad gör vi då? Ja, jag tror att du synar igen med tanke på slaskarna, men inte kul alltså. Nej, men det är lite samma situation här liksom som hur det var innan med 9-7, eller lite så här med att vi kan vänta på bättre spots också, men samtidigt Det är lockande när man behöver 22% equity och han kan ha vad fan som helst liksom. Ja, precis. Och du har ju most likely i alla fall 6 out där, så det är en 13-14%. Du behöver 22 plus att han kan stänga ner på river plus att få betalt om du träffar troligtvis. Så det är ju ganska trevligt att syna. Men också så här, man vill ha kvar sina marker för när man väl får den här hur bra spotten mot honom. Så att jag är lite tårn så här. Men jag tror att jag kommer hitta en syn här. Ja. Det gjorde jag inte dock. Nej, du resonerar väl så. Det är fint att ha de där 5 laxen, för man kommer få in dem med 83% equity sen troligtvis när man väl får setupen. Så att. Precis. Men du, vet du vad jag tror? Jag tror att vi sätter punkt för den här veckan. Ja. Med det där. Och så kommer vi tillbaka och se om vi lyckas få några marker av Mr. Trade. Exakt, om det blir någon aktieutdelning. Precis. Så vi säger så. Nu försvann timman här ur bild. Men vi hörs nästa vecka. Ha det fint.